Bättre upp då för blågult i herrstafetten, minsann. Janne Ottosson kör första sträckan för Sverige, precis som han gjorde i OS-stafetten och då Sverige hade en hård duell med Sovjet. Idag kom Sovjet inte ens till start. Det ansågs vara viktigare med en mottagning i Kreml än att kämpa om världscuppoängen i Falun. Det var i alla fall en strålande skiddag med 30 000 åskådare inne på stadion. Och här leder Marco Albarello för Italien före Björn Dähl i Norge och helröde Nytsch från Tjeckoslovakien. Men efter ungefär 4 kilometer ser det ut så här. Janne Ottosson leder med några meter, men strax bakom glider Harri Kirvesniemi fint med. Och så klungan strax bakom som leds av helröre Tjeckien Nytsch och Thomas Eriksson i blått som idag åkte för Dalarnas distriktslag. Första växlingen inne på stadion. Nu ligger Harri Kirvesniemi först i spåret, men Janne Ottosson växlar praktiskt taget lika, bara en sekund efter. Torgny Mogren tar över för Sverige och Kari Ristanen för Finland som har toppat sitt lag i de första sträckorna. Och drygt halvminuten senare går Vanzetta ut för Italien, Giachem Gidon för Schweiz och så längst till vänster Lars Håland för Dalarnas distriktslag. Ingen vill egentligen gå först här utan det blir så kallad fisåkning ut ur stadion. Torgny Mogren efter drygt halva sin sträcka. Nu är Finland definitivt borta. Men strax bakom ligger nu Schweiz och Giachem Gidon som gör ett väldigt starkt lopp och som praktiskt taget har åkt ikapp Mogren. Men den som tar det lugnt än så länge är Thomas Wassberg. Han ska åka slutsträckan, men inte för Sverige utan för sitt distrikt Jämtland Härjedalen. Så Christer Majbäck på den tredje sträckan och han har tagit i ordentligt från början. Igår var han 11 på 30 km fritt här, men idag trivdes han betydligt bättre i de klassiska spåren. Konkurrenterna är ordentligt frånåkta och Christer Majbäck åker faktiskt den här 10 km rundan snabbast av alla idag. Christer Majbäck som har kommit igen fint efter OS och tycks vara i bra form. Benny Kohlberg för Dalarna passerar här schweizaren Werner Kollenberg och går upp på andra plats. Strax bakom går också finländaren Jari Räsänen snart om Schweiz. Och Christer Majbäck drivs fram av den stora publiken. Här får han besked om att han nu leder med 1:12 före Dalarna. Och därmed så har han avgjort den här stafetten. Och med Gunde Svan på sista sträckan så kan inte det här bli annat än ren defilering in i mål. Och så här låter det när Thomas Wassberg varvar inne på stadion och går om Tjeckoslovakien. Och kanske var det här sista gången som skidspelspubliken fick se Wassberg som tävlande. Och så Gunde Svan då som ökar ledningen ytterligare på sista sträckan och Sverige vinner med 1:30 före Norge som kom starkt på slutet. Dalarna på tredje och Italien på fjärde plats och Sverige har härmed säkrat slutsegern i stafettvärldscupen. Du fick ju inte åka så mycket i OS nu senast. Vill du liksom komma igen och visa vad du går för egentligen på hemmaplan? Ja, det vill man. Man vill ju alltid visa hur man går. Men att, det var inte det jag tänkte på, utan det var att göra mitt bästa. Okej, nu ska du på prispallen. Backhoppningen i skidspelen vanns av överlägset av jugoslaven Rajko Lotrić med norrmannen Kjell Johansen som tvåa. Sedan svenskt, Anders Daum trea, Staffan Tellberg fyra. Norske Johansson hade längsta hoppet 114,5 meter, Tellberg 112.